På Lotta Jonsson från Arves anförande har Johan Nissinen, Sverigedemokraterna, begärt replik. Och du får repliker till Johan Nissinen. Varsågod. Herr talman. Det var glädjande att höra att kritiken mot Turkiet från Vänsterpartiet, både från Hans Linde och Lotta Jonsson från Arve här. Och det är glädjande att se att vi är ganska samstämmiga i kritiken till Turkiet. Så att min fråga till Lotta Jonsson från Arve är att skulle Vänsterpartiet kunna tänka sig att samarbeta med Sverigedemokraterna i dessa frågor för att jobba för mänskliga rättigheter och kurdens rättigheter i Turkiet? Tack. Replik. Lotta Jonsson från Arve, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja. Vänsterpartiet samarbetar inte med Sverigedemokraterna i någon fråga beroende på att vi har så helt olika inställningar till de viktigaste värdegrunderna, så att säga, vad det gäller till exempel synen på invandring, rätten till asyl, jämställdhet och en mängd andra frågor. Så kan vi ju råka hamna på samma position i ett par konkreta frågor. Och det är naturligtvis glädjande att vi delar uppfattningen när det gäller Västsahara-frågan och i viss mån Turkiet också. Men i det stora hela så har vi ju otroligt stor skillnad i vår uppfattning. Tack. Slutreplik. Johan Nissinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman. Så Vänsterpartiet menar att det är bättre att hålla på sin egen stolthet än att faktiskt samarbeta på ett område där man kan jobba för mänskliga rättigheter och kurdernas rättigheter. Tack. Slutreplik. Lotta Jonsson från Arbe, Vänsterpartiet. Varsågod. Oj, förlåt. Vi tycker att det är viktigt. För oss är det viktigt att inte samarbeta med ett parti på något sätt. Att inte på något sätt kopplas ihop med ett parti som är så tydligt främlingsfientligt som Sverigedemokraterna är. Och ja, det kommer vi att fortsätta jobba med efter. Tack. Därmed är replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Fredrik Malm, Liberalerna. Varsågod.